det är en hetta efter torsk mot Asplöven hemma på straffar, eller om vunnen poäng, hur ser du på det? Ja, det känns inte som en vunnen poäng tycker jag. Liksom det, jag tycker över 50 minuter, första 10 tycker jag de har. Sen tycker jag vi har större delar av matchen, ja 50 minuter då. Men vi får inte in puckarna riktigt där och samtidigt gör deras målvakt många, många bra räddningar. Så det kan man inte ta ifrån han, men ja, det känns surt. Varför kom ni ut så såsigt då? Ja, du, det, ja, jag vet faktiskt inte. Det kändes som vi behövde det där boxplayet för att steppa upp intensiteten. Och efter det tycker jag att det blev bra. Sen spelar vi bra stora delar av matchen. Får de några kontringar och sätter dit den. Men ja, det var synd att vi inte kunde få in några tillbuckare då. Ni hade ju jättemycket chanser under matchens gång. Men det var inte riktigt den här skärpan framför mål. Vad gör man åt att det ska bli bättre då? Ja, det är bara att komma hit imorgon och jobba på liksom små detaljer och försöka vara lite noggrannare när man kommer i avslutningssituationer och sånt där. Sen, som sagt, han gör det bra idag i målet där. Men med de chanserna vi ska skapa så ska vi kunna göra mer mål. Ni tappar trots allt inte serieledningen. Känns det viktigt mentalt att inte göra det? Jag visste faktiskt inte om det. Jag har inte tittat i tabellen än, men det är väl klart att det är skönt att ligga där uppe. Vad är det som händer där på slutet? Det känns som du får en crosschecking i ansiktet. Ja, jag ska in på mål och sen det blev lite tuppfäckning. Jag får en crosschecking, men det var ingen fara. Liksom. Det är sånt som kan hända. Är känslan att han tar den sen på Thomas Larsson för att han missar den på dig? Jag vet inte. De brukar ju kunna göra sånt, så det kanske är så. Kändes 2-2 rättvist efter 60 minuter? Ja, det tycker jag verkligen. Det är som sagt, starten är inte alls bra, men sen är det såklart skönt att få in 2-2 pucken där. Sen är det synd att vi inte kan få med oss 2 poäng. Är känslan i laget bra trots att ni strafftorskar? Ja, det är det. Liksom, det är ingenting. Man kan inte hålla på att deppa ihop nu. Det är 8 matcher kvar. 9 matcher kvar och vi ligger fortfarande i topp. Och, som sagt, det var inte en topprestation idag, men vi får analysera vad vi gjorde dåligt och sen ta med oss att vi ändå spelade bra stora delar av matchen. Men som sagt, det är så lite kvar av säsongen, så det är bara liksom att ladda om. Vi har snackat lite innan att ni skulle säga sista fjärden som slutspelsmatch. Är det den karaktären du tycker det är ute på plan nu? Ja, första 10 var absolut inte några slutspelsminuter. Det var det absolut inte. Men sen tycker jag ändå att vi visar upp bra. Alltså, vi är desperata och vill verkligen få in en puck. Sen såklart, som jag säger, vi måste göra mer mål idag. Det måste vi absolut göra. Hur driver du på det som lagkapten? Nej, men jag försöker bara liksom spela med mitt spel och liksom försöka vara fysisk och åka mycket skridskor. Och sen imorgon på morgonen då komma hit och liksom få igång grabbarna. Och det är liksom, som jag säger, det är inte världen som har gått under. Vi kommer hit och jobbar hårt imorgon och sen fokuserar vi på Almtuna. Men såklart det är riktigt surt idag. Avslutningsvis, du får säga hur du trivs i kedjan med Storm och Erik Himmelfarb. Nej, men jag tycker det känns bra ändå. Jag har många chanser, jag borde göra något mål och Stormen har också mycket, har några bra chanser där, så jag tyckte det kändes bra. Erik är en riktigt spelskicklig spelare, så han är lätt att spela med.